tire Antoine, ouais. Là. Allez les gars, allez, on peut swinguer. Regarde, Hippolyte, viens sur la ligne, viens sur la ligne. Recule Marco, s'il te plaît, recule. La ligne, maintenez. Allez, Ladi, allez. Allez les gars. Elle est là-bas. Hippo, c'est pour toi, Hippo. Pas de break, vers nous. Ouais, Thomas. Thomas, allez les gars, allez. Vite de fête. Marco. C'est ça encore. Ouais, Mathieu. Helmason dans le terrain. Marco, dégage. Dégage. Reviens pas vers le milieu, Marco. Tu te rapproches du back-back. Non, tu donnes là. Marco. C'est ça, Marco. Ne restez pas dans le défenseur. Essaye de pas retourner vers le milieu. Va là-bas, va de l'autre côté. Encore. Donne-le, je dis, Fais tourner, vite. Rapide. Rapide, fais tourner, rapide. Encore. Le side. Manfred, ne peut Reculez. Combien Manfred? Allez, projet, solution, Marco. Rémi, reviens de temps en temps. Reviens là. Marco, reste là-bas, reste de ton côté là-bas. Quand ça swing, il faut qu'on entende au milieu et elle. Ah non, c'est quand on va Quelqu'un au milieu. Venez, on s'en fout. Attaque. Attaquer dans le swing. Allez, Mathieu. Hermansson, läs dem lite tidigare. Nu kommer det strax att gå, så börjar ni gå innan. Så ni inte väntar tills den har gått. Okej. Fredrik in. Sebbe längst bak. Jonte. Felix. Vi har Herman ska vara långt fram. Oskar långt fram. Hermansson på kant. Felix, så får du gå fram. Nu går Fredrik där. Du är på linjen. Det är Herman, Oskar och Felix. Herman i mitten. Och Oskar på den kanten. Och Felix här. Tänk på att ni byter.
Alltså, ni byter vem ni håller. Hela tiden måste ni se vem är det som jag ska ha. Les gars, passez votre rideau. Venez en connexion avec Léon là. Une passe est catchée, il faut quelque chose de proposé. Ça. Garde pas, garde pas. Encore, Attaque au milieu. Il y a 2 à 2 là. Fais, tire-le. De l'autre courir, ils sont pas, il marche. Oui. Ils sont placés, bougez-les. Encore. Nico. Nico, tu vas Derrière. Tout de suite. Yes. Nico, regarde là, il y a un coup. On a 2 dedans, les gars. Allez les gars. Thomas, vas-y aussi, ça va switcher, ça va switcher. Nico, par au fond, Nico. Nico, tire. Pas au fond. Et tire quand même, Thomas, on rentre. Regarde où il trouve, oui. Dommage, Nico, je fais ça. Tu auras la prochaine. Allez, Nico, lâche pas. Lâche pas mon gros, allez. Allez, Nico, lâche pas mon gros, c'est là. Allez, lâche pas, Nico, s'il te plaît, lâche pas. Yes. Mais oui. Allez. Swing. Patience. Allez blanc. Swing. Ok, montre-toi. Là, il faut venir pour ça swing. Allez. Dommage, Nico, tu seras là après. Bim. Yes. Eh oui. Oui, vite. Sors de l'alignement avec les bleus. Légèrement derrière. Sors de l'alignement. Allez les blancs. Allez, grosse défense. Allez, les bleus. Allez. Mais oui. Nico, il tire. Tout de suite. Allez, fais des couilles là. Passe le bleu, non, tu restes à ton hauteur. Passe devant ton bleu. Voilà. Ouais, merci gros. Au bout. C'est bien Nico, c'est bien ce que tu fais. Allez Nico, allez. Allez mon Nico, encore Nico, voilà. Allez. Oui. Allez, on est au bout là. Allez. Dommage Nico. Allez blanc.
faites. Ouais, Nico. Nico maintenant. Ça va bien aller. Alex in i mitten! Hej på 19! Hej på! Bra, backa nu, backa! Jobba Engström! Jobba Molin! Jobba Oskar! Jobba Engström! Jobba Engström! Bra Alex! Upp! Fais gaffe aussi devant. Coupe la ration. C'est exactement ça. Prochaine match, c'est pas grave. Un œil sur le 9. Un œil sur le 9. Il faut prépare. Il faut ça être pour toi. Pas de dème. Max, c'est pour toi. Allez, Max, tu l'as. Recule. Ça, ils ont pas pris trop le terrain. Ouais, gros, allez, gros. Encore Théo. Allez, Théo, allez, vite, allez. Merci, Pau. Allez. Back! Ouais! Max. Back! Viens-moi, Mathieu, viens-moi. Là-bas, il faut, bloque-le. Là-bas. Qu'est-ce qu'il a? C'est bien, allez! J'ai tiré! Ah, dommage. Cherchez la diagonale. Va jouer au milieu, Marco, tu sais le faire, allez, s'il te plaît! Allez, au courant! Och springa bara rakt ner, 20 upp där. Lite längre ner. Kom lite längre ner så vi kan komma med fart. Nu måste vi ha vatten. Snabbt ner och ta vatten, killar.
Bougez-les, bougez-les. Ils ont plus de canne, ils ont monté dessus. Ils sont morts les gars, allez. On signe à fond. Tranquille. Allez! Mais pas trop, pas trop. Élie part en fond, Élie part en fond. Tranquille, tranquille. Allez gueuler là-bas, les gars, allez gueuler là-bas. Allez, allez! Attention, c'est Axel en longue. Les gars, attention, Axel en long. Allez Nico, derrière lui. Tu t'en fous s'il va devant, reste derrière. Allez! Te colle pas, Encore. Lâchez rien. Allez Mathieu. Comment, Blanc? Allez, Blanc. encore blanc. Attention au fond. Allez Marco, continue, allez. Marco, je vais faire Attention, ballon. Allez Nico. Putain, non. Non. Ça va gars, c'est là. Ils ont déjà plus rien. C'est une chatouilleuse, quoi. Quelqu'un. Thomas, au fond. Thomas il tire, voilà. Balance. C'est où votre choix? Il y a eu... Attaque, Mogo. Attends qu'il remonte. Reviens Théo. Tout de suite, on prend un contre-pied, Théo, rentre dans le trou. Viens là. Voilà. Swing. Là. Là tout de suite. Ouais Antoine. Allez, Oui! Allez! Allez! C'est bon, reviens. On se fait pas avoir. Ça n'est que Coco. Tu sais ça. Ballon. Continue, c'est bien. Allez Coco, pas de langue. Coco, t'es dernier. Allez, on sort le mec. Serrez-les. Super. Plus de marge. Reviens dessus. Plus de marge. Serrez-les. Coco. Allez. Force là. Les gars, faites-nous confiance. Bon les gars, c'est pas là mec. Ne laissez pas passer le temps. Il est dehors.
aussi. Là, pas là-bas. Refaites ça. On crée la vie, les gars. Allez. Remettez-la. Coco. Allez, les gars. Coco, s'il te plaît, à fond. Encore, mon Coco. À gauche. Droite, droite. Droite, droite, droite. Det måste finnas vatten. Ha en flaska i handen. Måste skärpning i passningen nu. Ordentlig skärpning nu. Du är bäst med passningen. Nu tar vi tag i det här. Fokus nu killar. Vi behöver inte spela kanten hela vägen. Vi har enkla att stå runt också. Vi kommer fria runt också. Det går inte att vi hamnar ut i den kanten. Vi vill slå tajta passar in. Slå en dunk, slå en sving, så har vi inte hela banan att slå på istället. Men vad det handlar om mycket. Vi ser att planen är i den riktningen och sidlinjen här. Så får vi den ut på kanten och så slår vi den. Då måste den så få den här. Finta framåt. Och sen så måste det finnas någon som man kan lägga bak på. Förstår ni? För att som det är nu så är den här, nej det går inte att spela framåt. Och då tar den här killen bort den för att dra ut lite för länge och ingen är beredd på en dump slingpass. Ni som är där i närheten måste agera snabbt så vi får bort disken från kanten. Och sen när vi är här uppe, blås bort. Kommer det en från kanten här, bara ruschar ut. Det ska fan med vara omöjligt att ta bort det. Ja. Bra killar, där är den. Va-t'en, Théo, va-t'en, va-t'en. Théo, va là-bas. Yes. Easy, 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 easy. Allez, blanc, non, là. C'est beau ça, c'est beau. Il est tout seul. Allez, on se tout seul là, allez. C'est bon. Il prend une droite. Ok, let's go. Allez, allez, Sylvain. Allez, Sylvain, ta priorité. c'est ça, punch. Allez, Guénis. Tu. Ma droite, ma droite. Break. Ma droite. Allez, Coco. Ma droite. La ligne, laissez-leur de la place. Weibo. Fais-toi oublier. Recule bien, tu la tires. Ça, c'était difficile. Remettez-la. Allez, Paul. Ouais, les gars. Recule. Allez! Police, là. Là-bas, la 10. Viens là-bas.
läge boys! På det jävla ryck! Bra Lorenzo! Var du med på? Var du med? En match Sebbe, bra Sebbe! Hända på! Ring! Anders! Ring! Allez! Hej Bo! C'était ça, bien. Han kommer lägga! Han lägger! Det är skitdålig pass! Men så ruffen! Allez Marco, tu fais la vie, hein. Palle. Oui Alex. Paul, ça va revenir dans l'ouvert. Paul dans l'ouvert. Paul dans l'ouvert. Paul, il va revenir dans l'ouvert là. C'est pas grave ça, c'est pas grave. Men vilken integration! Robert! Ner Oskar, ner. Non. Alex. Alex, vamos. Et ça. Sen Benedettin! Et coucou, ils vont se mettre. Regarde, vous êtes 3. Herman, du har bara nummer 16. Du har ingen annan bakom dig. Faites Du har tourner. ingen bakom dig Herman. Descendez un tout petit peu. Descendez un tout petit peu. Viens là, Janou. Ah non, c'est bon. Sebbe, vänster. Herman, vänster. Faut quelqu'un là. Faut que tu avances dès que ça vient vers là. Stanna Herman, lyssna på mig nu. Allez les gars, allez. Oscar. Allez Mathieu! Colle Mathieu! Colle-le, Nico. Collez. Allez les gars! Allez on Reviens, c'est ton joueur, il fait tout. Elle est bien celle-là, Axel, elle est bien. C'est ça l'idée. Hey Nico. Serre-le, Nico, serre-le. Gauche. Allez Mathieu, vas-y. Il passe pas, Närmare till! Teg! Brett! Det är brett som fan! Hey!
Serre-le, Nico, serre-le, Nico, serre-le! Nico! Nico! Oskar, du kan hämta korten! Nej, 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 nej! Allez les gars, on serre. Serrez-les! Derrière. Vas-y, Roger, vas-y, Roger, vas-y, Roger! Serre le pas! Il faut que tu me le serres! Alex, allez, gauche! Allez! Oskar, hämta! Allez. Serre-moi ça, Janou! Janou! Serre-le! Jobba nu till! C'est ça! Kom igen nu Sebbe! Var kvar där! Följ med lite! Nu måste vi ta honom här! Backa, följ med! Och så backar du, stanna där! Och så framåt! Framåt! Sebbe, du har det här! Framåt! Allez Nico. Jonte, hämta den direkt! Là, il y en a 17. 27! Vas-y Polo. Roca, serre-le! Dernier. Faut pas qu'il te Leader. Sebbe! Miguel. Pas de break, allez les gars. Allez les gars. Det är bra Ted! Tu me le manges, il est mort! Tu me le manges! Allez Mathieu, allez. Je sais que c'est dur, mais serre-le! Les gars, ils en peuvent plus! Serre-le! Allez Axel. Allons! On est seul! Allez les gars. Jag hade fan inte oseriöst på bänken alltså. Seriöst? Ted? Ja. Varför ropar han? Vem? Din bror? Ja, för jag ser roligt. Nej. Käpp, det var ingen som gjorde. Fredrik! Felix, var du på plan? Lägg dig bak ett steg för att se. Karl? Ja, du får vila in. Andersson fram. Ja. Går du dit? Mille, hur känns det? En vinge? Ja. Ja. Lä! Satt du Manfred? Där. Fredrik, Felix backar. De är så jävla trötta nu killar. Nu tar vi Alex. Kör, vilka ska vara fram? Satt nu. Sen, när vi får den, då vill jag ha Felix eller Karl eller Manfred tajmar djupbruk när Fredrik får den. Ja. Tänk på att det är lite medvind. Jävla brytning. Hjälp på linjen nu! Kom igen upp! Upp! Så ligga! Kom nu damer! Backa lite Karl! Allez Fifi! Voilà! Devant Thomas! Bra Fredrik! Jag kommer la même chose. La même chose. Alex, stå där! Karl, där är Alex! Karl, där är 42! Backa nu Anders, backa 44! Han kommer in! 44 ska inte ha! Har inget att svinga på, då kommer gå tillbaka! Fredrik, backa lite! Backa! 42 måste du stoppa! Felix, ta honom! Anders! Anders, upp!
ok, Comar, yes, Comar, encore. Réactif. On passe devant, les gars. Encore. Allez, fais encore. Allez, Félix, allez. Middle. Ok, ma droite. Allez, Emmerich, allez. Nej, jag inte hämtat en del. Lève la main. Ma droite. Allez, Axel. Jonte. Vi vill ha dig i spelet. Allez, Gary. Låt igen! Allez, Jobba nu! Bra Felix, bra. Nu kommer det, Herman! Akta dig Felix. Herman, nu kommer den, Herman! Felix! Herman, nu kommer den igen! Herman, bakom dig! Kom med! Akta Felix! Akta Felix! De kommer från andra kanten, Felix! De kommer löpande hårt från andra kanten, så måste ha koll där! Kom igen, Sverige! Allez, voilà, monsieur. Allez. Stopp Anders! Bra Felix! Allez Nicole! On va dans Svan! Oh, dans les sombres, Svan, c'est bon! Allez Mathieu, colle ton joueur! Allez Féfé! Allez Féfé! Debout, allez! Allez Liger! Allez Nico, fais l'effort! On est encore en plat! Droit. Allez Félix! Super Félix! Eftersom han är som motståndare var det. Jag vet inte om någon annan som skulle ha gått ner och var det bara. Okej. Fredrik, Bonke, Lorenzo, Hermansson, Manfred, Sebbe, Herman. Orkar du Herman? Ja eller nej? Ja. Herman! Håll dig varm, Oskar. Kom igen killar. Gå in så sätter vi lite. Ja, ha lite vatten. Så kan det bli smalt efter lite ryck och så. Då blir det ganska lätt att det blir smalt. Eller hur? Starta lite brett. Ja. Se till att vara vakna på avkastet så vi inte hamnar nere i ett hörn eller något sånt. Hamnar vi där nere då ska direkt någon ska vara nära av backarna så att han kan, som tar emot och kan lägga den. Eller om de kör en roll med den. Då måste vi alla vara vakna på att vi ska stoppa den och så inte hamna. Så det är inte bara dit att coachen studsar den över. Det är stopparna, precis. Kom igen nu killar! På! Samma gata! Lätt och säker! Allez Féfé! Polo, c'est pour toi! Allez! 3!
En face dessus. Tranquille, Emile. Oui, Marco. C'est ça, du Maffre, Kom igen, Def! Allez, les gars, allez! Voilà! Nu måste vi göra det här för varandra, killar. Vi gör det här för hela jävla Sverige! Ja. Fan! Kom igen nu killar! För varandra nu. Nu öppnar vi upp lite. Vi snår. Vi trycker till passarna nu. Ordentliga roteringar. Och när vi väl sett den, då ska vi fan låta nu killar. Ja, nu jävla grabbar. Försök att komma på enklare passningar så att det blir de här sådana. Utan ryck och sen vänd och så får vi dem i magen. Och sen skulle jag vilja att känner man, fan jag är så snabb. Tajma då när Jonte eller Fredrik får disken. Om ni känner att ni är snabba och har att eran kille tjuvar ner. Då är det bara pang ska det säga. Och ni vet hur Anders gör. Det är bara smack. Det är bättre då. De kommer att ligga emellan oss nu lite grann. Och då försöker vi ytor till varandra så vi kan slå lite kluriga passningar om det behövs. Vi behöver bara jobba oss fria, springa oss fria. Ta initiativ nu killar. Här är våra match. Det är nu turneringen börjar. 0-0. 0-0. Jävlar! Nej. Nej, du kör. Fem minuter kvar. Nej. Kom igen Sverige! Yes, guys, yes, yes. Hey, shoot. Jobba då killar! Kämpa killar! Fram, Felix! Fram! Kom igen Lorenzo! Kom igen! Bra, Felix! Som en jävla regnbåge! Kom igen då! Kom igen Felix! Det är sådär ja! Kom igen killar! Kämpa! Là-bas, il est tout seul. 2 minuter kvar. 2 minuter kvar grabbar. Nu gäller det att ta lite ansvar killar! Nu gäller det att ta ansvar! Spela bilar om de sista minuterna! Se bra ja! Vill ni spela 2 till så får man byta lite killar. Vill ni ha 2-3-2 eller så? Saxzonen. Du måste lägga in alla plattor. Ja, då måste Tim
måste styra den vingen på den kanten. Den får inte hamna för högt uppe. Så de tjänar massa meter framåt. Hellre för att de tjänar Hej, står någonting här på Ultimate Center att ni vann med 15-13. måste ligga närmare där. Det står till på Ultimate Center om att ni vann med 15-13. Vilken uppställning ska stå? Alla andra backar. Det här är fan vår match, killar. Kom igen nu grabbar! Ja, jag filmar ju här. Nu leds Sverige med 11-10, men jävlar. Ett viktigt poäng nu, killar! Mitt duell spastar. Bra! Time out, over! Upp på tårna nu! Time is over! Det är det här vi har jobbat för! Det är det här vi har jobbat för nu killar! On sait! Kom med i mitten direkt Jonte! Kom med i mitten direkt Jonte! Kom igen nu, Sverige! Reste là, reste là, reste là! Herman, det är sagg! Herman! Herman, det är sagg! Reste là. Fram Fredrik, fram Fredrik! Backa lite! Fram nu! Fram nu! Kom igen då, Sverige! Nico, montre-toi! Fram Fredrik! Fram lite! Sverige! Vet vad det går för! Team! Hjälp Hermansson! Sebbe, var med på lång nu! Backa Fredrik! Fram nu! Jonte då bakom det här låsan i mitten! Pression les gars, pression! Regardez attention Rigaud, là Rémi! Men lägg oss! Encore! Rémi, ne tire pas trop, va aider! Dans ton dos, regarde vers l'avant! Regardez vers... Approche-toi Nico! Thomas, t'as du monde à la tournée! Sebbe, var med nu, det kan komma den här snart! Sebbe, var med nu! Backa lite! Ah, Jonte! Tranquille! Ils ont fait swinger! Allez les blancs! Bara backa! Derrière, reste là! Thomas, regarde, il y a tout seul! Encore! Nästa där, nästa! Inte för högt upp Herman! Jävla stark killar! Hela vägen! De är trötta killar! Match till 12. Match till 12. C'est l'année de